del resto. Va, tycker du om nya säsongen då? Är du nöjd? Besviken som fan. Är det så? De nya vapnen är ju skit. Vilka ändringarna på kartan och så, roligt. Men... gillar du inte? Jag tycker groundlooten har blivit ganska nice. Jo, absolut. Det håller jag med. Mest... de nya vapnen borde varit mer roligt. Har du provat? Spela med grabben! Nej, jag har fan inte kört de nya vapnen alls. Den drar ju fan iväg, gör killen på den, helt sjuk. Är det den nya liknande? Eller är det inte den? Ja, du menar groundlooten grabben? Ja, den är helt sämst. Det är hemskt sämst. Redan vi pratade om det innan, så har de inte bappat den. Ja. Bara ta bort den alltså. Men har du testat Vanguard-vapnen? Ja, jag tycker om den lilla, den korta. Den korta, ja. Den har här. Ja. Helt enkelt. Vad sa du? Nej, jag pratar med mig själv. Stopp. Ja. All right. Good morning, Vietnam. Let's go. Let's fucking go. All right, var vill du landa? I don't mind. Just ping something, let's do it. Vi tar en liten chill scav lite. I'm with you. Promenaden. De är över. Eller är det du? Nej, de är på taket. Nej. Mark the target. Ja, jag springer ner. Han är kvar på taket. Ja, han är på taket. Bra. Good shit. Yeah, boy. Se om han spolar upp och ner på honom. Hans kompis är här, mitt emot oss, snipar. Ah, oh, good shit, bro. Putang! Ut med dig. Vad fan, vad är det här för? Här gör jag, du kille. På väg in. Ja, då har vi ju Paris. Ja, här också. Jag tror vi kommer för att ordna. Jag tänkte mig att jag kommer ju dra bort. Vi kan köpa här snabbt. Jag har droppat till det. Vad var det? Det var jag. Mattias är grymt. Tack, like. Bilen här, ja. Vad är det här?
Okej. Då är jag nice. Jag kommer upp passage. Ja, bara. Har du satchen? Ja, jag har. Ta det då. Vi dödar dem. Ta det också. Okej. De gör recon på taget. Recon på taget. Taggad. Jag tar den här ballen. Det blev dem, let's go! Nej. Let's go! Jag måste bara skifta till min SMG, så. Hallå, hallå! Nej, mitt spel har hängt sig. Nej. Ditt uppdrag? Ja, tåget så still. Eller här. Fan! Igen. Detta hände mig igår kväll också en gång. What the fuck? Ja. Bara kommer det tillbaka eller? Nej. Nej, det är inget euro, utan det är bara last connection till hus. Glöm. God förmiddag, Andreas. God förmiddag. Du, det ser jag inte då. Jo. Nej, jag gör det. Nej. Vad är det med det här? Jag fick euro förra gamet. Nu är det här bra. Har du fått mycket euro som är nya säsongen? Inte det, nej, men just detta, Lost Connection to Host. Just detta, ja, okej. Det är andra gången det händer mig. Jag tycker det är drygt. Bro, jag har fått typ 10-12 Devourers. Fattar vart? Inte vad det är som händer. Kan säga att det var så för han 3 gånger i vårt? Fy fan. Det är drygt, alltså. Man är inne, man har precis fått lowrat, eller vi hade ju typ 20 000 på oss igår. Skulle köpa lowrat, bara, God morgon, Kim. God morgon, gubben. Det är jävla drygt. Victor Ravens mail. När de hotar alla cheaters. Ja. Yeah. Jag fattar inte varför de annonserar det och säger vilket typ av anti-cheat de gör innan de har releasat. Och att det kommer om 3 månader. När man har med månader. Mm. Det är ändå ganska dåligt tycker jag. Ja. Det var lame. De borde ju bara släppa det så bara här. Sök lite ut med det. Här, ja, precis. På det ska det vara typ 200 000 accounts med hardware ban. Så vi får lite pleasure för alla dessa fuskare. Vi kör att Rios bara är okej, ifall Kim kommer. Ja, klart. Ska jag runda sådana? Kör, nästa runda. Nästa runda, ja. Jag vill värma upp. Klart, alla är välkomna. Enemy soldier incoming. Warm up done. Time to kick this off. Du får inte hacka på oss nästa match, du får gärna haka på oss. Jag vet, det är alltid korrekt. Jag jävlar som är det. Ja. Allt här kommer bli lit. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 grader. Men ha, jag vet, jag jävlar som är det. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Oj, fan, om du ska hacka mig, du. Jag hade sprungit på dig. Enemy soldier incoming! Starta spelet på Discorden och så. Jävlar, vad skärpt det var här. Update.
Objective identified. Oh, hello, hello. Hello, hello. Go back for contact for good. Yes. Ball carrier now. Jag köper dem. De är ovanför. Oh, ja. Friendly UAV overhead. Rysvig. Två dagar. Alltid när du är här och du inte vet vad du slänger, alltid det här. Ja. Där kan du inte nå dig. Bil höger. Det är två nere, två nere, två nere. Ja. En till vänster. En till vänster. Jag vet så tar jag missen upp. Jag fick en loadat av dem. Jag fick en loadat av dem. Nice. Jävlar. Han gick upp. Ghosta direkt. Eller ta en risk. Vad kör du? Ja, kör ghost. Jag kör där du vill. För länge då. Nej, fastna mitt pasen är... Fuck. Är det break? Närmast är break. Break, där bort också. Han är här bara. Vad är han vid BK? Target right here! Alla där. Hur fan kunde jag inte få en träff på honom? Fan, de kom, kom, kom. Good shit. Vadå, vi får ju evigt. Han vill döda innan, lol. Han är där i mitten. Han skoppar sig i trappan, han skoppar sig i trappan. Jag ligger safe. Ping är det. Let's go, bro. Det är en till där uppe. En till där uppe. Ja. Jag fick du ut båda ett skäl? Ja, ja. GG! I like to kill them! Oh. Jag tror han är här ute vid hissen. Eller vad säger du? Han är långt. Oj, det är en här nere. Kolla, crack. Han är precis här vid bilen. Ja, där ja. UAV is bingo fuel. RTB. I'm a down, I'm low.
Advanced UAV, Habibi. Let's go. I need recon on my position. Copy. Advanced UAV entering the AO. Är de på väg igen in? Bra, ni är på väg. Va? Nej, han är på väg upp, han är på väg upp. Du är på... Va fan, va folk? Du går in hela tiden. Ja, de älskar bara att höras. Vill du ha pengar? Ska du köpa en klaff eller då? Ja. Copy cash drop. Be advised, advance UAV is bingo fuel returning to base. Bro, vänta. Okej, ta hit. Är de i topparna då? De är uppe, uppe. Det är ja, de är längst upp. Jag dödade en, det satt en kille i trappan. Du har två precis på mig. Du är längst uppe va? Jag kommer att samla med dig. Ja. Jag vet inte om han hoppar. Jävligt. Ja, det är så, ja. Ah. Nej, jag har ingen... Har du ingen bank? Carpet. Nej. Jag ställer upp ingen. Var det du som la en... Ja. Vad? Nice, bro. Recon nearby. Ja, de är bra under mig gör de. Eller så. Loadout drop inbound. Ja, let's go. Det är en till, det är en till, det är en till. Han är här nu. Get to the new safe zone. Han tog väl. Där är han, där är han. Mark the target. Är ni med? Ja. Han lagt mig in akta. Var det han som kastade? Ja. Han är inne eller? Ja, han är. Dude! Ja, you're my boss. Ja, jag kommer rulla bingar till dig. Ja, nice, nice. Jag har här köpt och jag har precision. We got recon online. UAV entering the AO. Right. Vi glömde lukta här där också, va? Den loading kan vara ju vart kvar ett tag. Ja. Det var inte rör honom. Vad är det? Vill du köra? Ja, lätt. Loken här, den här cracken är riktigt fin. Ja, riktigt jävla bra. UV, satchels. Följ med. Så upp, bra. Specialist ibland. Mm. Vadå, ligger det öppet? Ja, ja, allt är förutom specialist utan du i lådan. Ja, jag har haft det faktiskt de senaste två dagar. We're in the safe zone. Bounty contact identified. Så jävla nice när man får den. Det är 20 förut alltså. Det är sjukt. Ja. Det är faktiskt helt jävla. Det är ju fint. Ja, lite lowkey. Right. Moving here. Disregard that. Är de upp på stora eller? Upp, det är folk på mig.
Här är den eller? Här utanför, va? The roadkill. Va? Det är finger, vad fan är det? What? Eller var det min egen skugga? Han köpte ut. Han är på väg upp. Du är stora, stora, stora. Han är uppe. Han är uppe. Han är där. Movement! Se om du kan hålla honom så går jag upp. Charge honom. Han verkar skjuta åt andra hållet. Va? Sniper höger ut. Här under oss. Två va eller? Det är en till på väg in, det är en till på väg in. Han är break, där nere. Yeah boy. Okej. Finish move. Han kunde. Ja. Oh my god. Man märkte att han inte satt igång eller? Alright, så har vi någon nice bounty. Nah. Oh, är det folk eller? Nej, det var bara jag som lekte. Okej. Nice. Let's go. Tommy, can you go? Like yeah, boy. Jag hörde honom, jag hörde. Fan, jag hoppar ner och köper en UV. Vi ser om folk landar in här. Jailbreak. Hur många är tillbaka? 55. 43. 12. Right. Friendly UAV overhead. Där nere. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Ja, en är... Moving. Ska vi gå? Ja, men, två. Vi går på dem. Ja. Wait, there is. Ja. Repositioning. Ja, de är på väg. Den andra är här. En upp, en ner. Han där uppe i down. Nice. En sniper jag drog på här. I vilken box? Det är på blå. Okej, okej. Han restar honom. Han har restat honom. Han restar, ja. En är down. En är break. Han är ute. Nice, bro. Good shit. Dude, du ska sniper. Oh my dude. Sniper det bästa i det här spelet. Det är så mycket pleasure. Oj. Enemy UAV overhead. Hello. Right, jag hoppar ner och köper en UAV. Yes. Oh, nice. Let's head for the safe zone. Han är han som är över. Okej, han... Oh, han hoppade ner nu, ja. Han är slagit i gräset, va? Ja. Det är en till. Här, kommer. Dude, du fick han, va? Ja. Oh jag my god! Jag downade honom. Vilken gege, det är inte här nere någonstans. Där, här. Ja. Kom en bil också. Ja, men om du fick en där uppe. Ja, det är de två. Det är de två. Kommer en bounce, vi kommer bakom oss. Där vi kommer från.
Ska han bara still? Vad fan händer? Nu missar jag. Vad? De är här vid mig, vid gröna. En bakom, en downa. Han sprang in där. Du har dem på. Tänk på gas. Ja. Hej Fredrik, legend, stjärnsar, tack för liken. Han är här. Ja. Är du röd eller? Kommer. Ut hela det andra lag. Ja. Ja, vi kör. Alla är då. Jo, tack för liken, King. Bro, vi är back. Let's go, vi har sällt för oss. Lite dompa. Det är ändå 30 pers kvar, det är... Ja, det är bra, det är bra. Market item for you. Ja, jag drar upp en precision på mig. Kommer jag göra. Ja, jag har den också. Enemy team is tracking recon. UAV entering the AO. Klassade så. We got recon online. Sämsta på UAV entering the AO. UAV entering the AO. Nice. UAV entering the AO. Mycket folk train, två där. En ute på gatan där. Vad fan är det? I need recon on my position. UAV entering the AO. Det är en höger om oss, jag kommer bak där. En hotell, ja. Va, vart vill du gå? Jag känner att du kommer. Jag går upp stepp här. Det är jättebra sniper på allt alla här. Ja. Ska vi varsitt kronor? Oh, oh, någon sköt mot mig. Det är folk close. Ja. Oh. Jag hör det. Någon landar in på mitt tak. Jag har folk hos mig. Han är borta. Kom en till. Kommer. Det är lugnt. Behöver du hjälp eller? Jag hör det. Det landade in på mitt tak, va? Ja, jag hörde någon par... Good shit, bro. Dude, vad fan höll de här på? Nej, jag vill köpa en precision. Jag vill göra det här. Bil bakom oss här. Ja. Han är break. Let's go bro, jag är fucking. Ey, alltså du är en riktig broder UF. Riktig broder som delar, tack. King, bästa king. Back, like, back,
It was still close. Everything today. Again. I'll kill things. Var? Här vi var. Det var ett, ja, det var ett lag, ett i Superstore, ett i Factory. Jag kommer ner. Det var orolig för dig. Gud, han är där. Jag vet inte, det var folk här i huset framför. Var? Här. Det var två stycken på UAV. Ja, de hoppar ner nu. Jag såg dem så. En är skakad. Båda är upptaget. En är down. Nice. Fortsätt på honom. Nej! Ah, du skojar. Ge mig killen då. Hej. Det är ingen coola kvar. Har du gått fast? Backa. Du har gått fast. Jag kan filma den här grejen. Vilken tur han hade. Tror du det jag hände eller? Ja, du har jättebra kostnad. Det här är bro moment. Det går inte. Nej, tänk. Stötta på den. Det är lugnt. Du har det, det är ingen fara. Du går in på playpad. Nu. Fan då! Va? Är den stängd? Stänger de den gasen eller? Ja, du har ju bajen där, men den är ju stupad. Hinner du förbi så gör du. Hinner du inte så skiter du, okej? Okay? Ja. Bara ta lugn, behandla dig själv. Jag har lite low key här. Akta dem på höger. Oh shit, inte så. De är kvar. De bråkar med tag. Du har folk vänster om dig. Ja, 100%. Ja, jag hörde ju dem skjuta. Du har ställt, så det är ganska lugnt. Du kan inte spara. Bra. Jag ringer bara nu. Vad? Det här måste vi kolla på det slutet. Ja, vi kan spräcka. Nej, vad drygt. Oh. Vi kan inte gulag eller någon av oss. Nej, ingen gulag. Den här killen 3 kills, han sitter i det hus hela gamet. Kolla på han, ja. Ljug inte, bro! Oh. Han här kommer dö. Jävla dålig alltså. Hejdå! Nej, han går upp i kommentar. Gör du? Han springer lite zigzag. All right, ska vi bjuda en Kim eller? Ja. Nej, Kim hoppa in på Discord. Hoppa in. Du har varit på Discord. Kom. Erik, not us. Abhishek. Tack så mycket. Thanks. Till er som undrar vem jag spelar med, El Truco heter han på Facebook. It's El Truco, baby. Svensk streamer, han är DJ också. Oh. Fan, jag är så jävla sugen på de nya skinsen alltså. Halloween? Alltså, ja, precis. De är fina. Ja. Jag vill ha det Scream. Scream, ja. Och han där björnen, eller vad det är han? Ja. Han ser dope ut också.
All right. Tjena Kim. Tjena. Allt bra eller? Ja, det är bra. Nu hör jag er genom Discord på mobilen och i hörlurarna på Xbox. Jag måste muta dig här. Jag hör dig dubbelt. Ja. Inte mig. Nej, jag hör inte dig. Hör du mig dubbelt eller? Nej, inte, inte nu. Bra. Bra. Annars är allt bra med dig? Det är bara bra, faktiskt. Gud, bra, bra. Har varit med lillen hela tiden. Är du vabbar du, eller? Ja. Okay. Eller inte vabbar, nej, jag är pappaledig. Jag är hemma hela tiden. Nej. Är du? Hem med honom. Visst. Ja. Men det är tufft att ha småbarn också. Alltså. Jag trodde inte det här, alltså, när man väl skaffar barn. Jag tänkte, nej, det är så jobbigt, alltså. Vi hade en liten, vi hade en dotter som bara, men vi skaffar en till, det håller ju ändå redan på. Aha. Det blev trippelt med kaos. Bara, vi håller ju ändå redan på, vi kan lika gärna skaffa en till. Mm, gör det, gör det. Lycka till. Men vad gör man inte för de underbara kollegorna? Det är sant. Ja. Då kommer de bli gamer som dig då? Min är redan, han har ett eget PlayStation. Jaha. Han har redan fixat GTA 5 själv och grejer. Mm-hmm. Var gammal. Fränt. Jag brukar kolla på en kille ibland, jag kommer inte ihåg vad han hette. Han är 5 år och kör kod och grejer, alltså han är skitkul. Typ. Jag följer honom. Han har uppsett att skit, han har så här 17 000 följare tror jag. Ja. Så här 5 år gammal. Hostile dropping into the area, watch. First blood, let's go. Jag tror han var från typ England eller något. Cool. Ja. Jag ska köra A den här gången. Nej, den här rundan. Men tänk på att du ska köra. Aldrig, här är den bröd. Zambayish! Oh my god! Har du provat det? Ska välja. Oh, don't scavenge your contract. Well, left. Go get the money and kill Boko. Okay. Vi är lugnly. Jag hoppar ner på bullet också. Ett lag landade military. Objectives updated. Move to the next location.
located. Don't bite for it. Filter, jag har ingen urin. Ja, lätt. De har ju bara i där och där. Oh fuck! Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Bounty target is up. Let's. Nej, jag kör. Jag har dödat han. Är han ändå på taket eller? Ja, jag tror jag crackade honom. Jag tror att han sitter kvar där uppe. I need recon on my position. UAV entering the AO. Han sitter där uppe. Enemy UAV overhead. Han ligger här och väntar bara. Han är där uppe. Nice. Det kommer nytt lag här. De har pushat UAV på oss. Där ute, ja. Ser han? Han är taggad. Oh fuck, midwife. Dude, I'm about to snipe. Nah. Welcome to the Gulag. Go last time. If you survive, you earn your freedom. Nej, nej. You win here and you return to the front line. Yeah, backa lite här så man klarar Gulag. You're up, soldier. Now go sort this fuck out. Trycker de här grabbarna ner eller? En är cracked, de är kvar. En är kvar där bakom muren. Jag vet inte vad de andra är. Jag plockar ner på mina grejer. Ja, vad då du? Never mind. Vad? Jag hade folk här close på mig. Kim bakar på honom. Yes. Centimeterna. Bort. De där två olika lag som krigar här. Tror. Är det? Kasta stans och grejer. Det är de som kastar bort. Men då in vänster. Vem? Okej. Okay. Bra. Fan,
Han är ute, han är ute, han provar. Han är ute, okej. Någon skjuter uppifrån på er. Uppifrån. Kaster från... Där var det. Han är här. Han är, han står och snipar. Kim, du måste hålla dig med han nu. Han har snipat på sig. Halkbit, halkbit. Han är kvar här uppe. Han är här utanför. Han är uppe, uppe. Ja. På utsidan, antingen på utsidan eller uppe. Till vänster. Så ja, fan. Fattar sen. Fattar sen. Kim, går du köpa in mig? Nästa hus. Du hör han. Han är här. Jag hör honom också. Han laddade in, laddade in, laddade in. Det var han ni dödade ute. Det var han ni dödade ute. Fuck, de är två. Inne. Du kan hoppa upp här. Där är uppe på. Fick. Nej. Köpte de ut? Ja. Har koll på lådan. Kom här, Klaus, för mig. Nej, jag dör. Backa. Jag kan inte. Enemy UAV overhead. En hoppar ner. Pushar du. Där jag för... Ja, det var inte alltid. Nej. Kan man inte. Boom! Jag vill avgå en liten snabb. Yes. Hey, tack för liken, Niklas. Thank you. Much appreciated, man. En vinst nu då? Ja, let's go. Det
jävla bra. God damn. Alla här, eller? Jajamän. Yes, sir. Gather your contract mark. Uppå. Enemy soldier incoming. Fine, hand a break. And it won't come. De är ju hela laget där. Ja, bra, ja. Ljug inte. Är han kvar på taket som han dippade? Jag tror de är det. Vänta, undra. Oh, det är sniper från, säkert från Nacka. Toma. Här. Ah, nice. Tack. Jag går resar Anders. Enemy UAV overhead. Yeah, boy. Contract updated. New objective identified. Enemy UAV overhead. Kör du AR eller? Ja. Eller kör du sniper? Ja, du kan ta mina skott. Droppa cash. Ge mig ner pengar till. We got recon online. UAV entering the AO. Ska vi gå bank? Eller upp och ner bank? Mexico, Mexico, okej. De är här. De är bort till Bayern nu. Är det en? Upp i luften eller han på? Han är i luften.
Där är luften. Mark the target. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Det nya möter, jag tror en är Chinese. Två stycken. Två olika lag typ. Kom och va? Eller? Jag är nere. Ska bjöd vi eller? Härligt. Jag droppar till det här. Bilar utan stack. Bilen han stack. Ja. Fan var det? Han stannade under bron. UAV entering the AO. Break. I bilen är break, han är one shot, han är fucking one shot, thank you. Ah, fuck. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Oh shit, det är två stycken där nu. Kim. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Han som dödade mig var bra. Nej, seriöst. Det är en våning, va? Jag dödade en utav dem. Hur blir han inte stannad alltså? It's all up to you now. Go for the win. Jävla skämtspel. Han är där någonstans här nere. Enemy soldier incoming. Var fan landar han? Längst ner. Han lär säkert in att gå mot sin loot eller något. Där. Du. Där var snyggt. Där var snyggt snyggt. Ja, de grabbarna var duktiga. Mm. Mega bra, mega bra. Hey, men, det är över ett. Det är över ett. Är du där då, Space? Men du kan ju stå där. Ingen av världen är jävla hus. Han nog. On my position. UAV entering the AO. Vi brann stopp. Vad har jag bajt? Där nere. I got you. Eller bank. Bank är kanske bättre. Det är en kille som står vid vår loading. RTB for resupply. De kommer ju från brandstationen också, varsågod. Ja. Det ser ut som att han står och håller lådorna. Ja.
jäklar vad långt bort jag hamnar. What the? Vad gör du där? Ja, ah, jag hamnade där. Specialist retreat. Ah, wow, nice. Enemy UAV on ahead. Du måste bara följa med vapen. Var har du varit? Ja, jag var där precis. Jag går upp här och tar lite öjl. Akta bränsle. Ja, de lär ju bara. Han är där. Var är det då? Han är där. Movement! Han tittar på mig. Let's head for the safe zone. Då springer över. Taggad. Ah, någon sniper mig bakifrån. Han är här nere någonstans. Ja, han springer upp nu. På vänster sida. Springer tillbaka. In mot husen. Han måste ju ut vars han vill. Någon håller från hospital också, tror jag. Jag har ingen som siktar på mig där. Jag är lurt på något sätt. Ah, han maxar mig. Det är fler där. En åkte över. Ge mig fan. Det ska jag låna här. Kanske inte. Fan. Du har råd. Fan, han tog den skäven. Jag kör ner, alltså jag har inga vapen. Jag ska bara försöka samla pengar. Vi håller ihop. Jag kommer mot det. Du kan ta min extra. Ja, men kör ni där nu. Tar det över. Safe. Jag lutar lite här så länge. Har du varit lootat här? Nej, jag tror det är olootat. Enemy UAV overhead! I don't know if he got bumped. Ja, jag har vapen, bro. Tack så mycket. Crafty target is up. Let's get it done.
Vi har cashen, du och jag. Ja. Vad ska vi pusha? Ja, vilken bike har vi? Den kanske. Eller vad tror du? Kan du droppa en OTS till mig i lobby? Nej, jag har det. Men... Fan, har du? Har du Swiss? Swiss? Ja, Swiss kan du få. Ja, nice. Perfekt. Jag måste göra en OTS. Ja. Vad var han? Inne i huset? Vi är på hög. Ja, utanför. Får jag... Ge mig ett loadie-vapen. Ge mig din... Ge mig något. Ja, en XM4. Det är folk nej, höger om oss också, där inne. Ja. Han är uppe nu just. Fucking skoj. Fan, är han i din box? Nej, han är uppe på taket på det lilla kruget. Så det är med då. Det var ganska exklusivt det här laget, va? What the mother be händer där? Task force. Emily, tack like. El Truco, jag är med i tjena serien. Läget, allt bra med dig? Det där var ju... Kom då. Ja, ja, boys. Nu kör vi för fan. Rula, rula. Nej, det var ju bara uppvärmning. Nu är det färdigt. Nu är det färdigt. Yes, sir. Jo, kolla. Varför finns det inte den? Ja, vad det tar till. 4-5 dagar. 4-5 dagar. 4-5 dagar. Jag har inte sovit. Vad är detta? Jo då. Helt okej, Emily. Helt okej. Har du fixat färdigt Far Cry 6 eller? Är du färdig med den? Vi är inne, vi är inne. Det är upp till dig. Vi är inne, vi är inne. Ja, nu är vi inne. Wow! Wow! Enemy soldier incoming! Oh,
ska inte vara dyrt. Man ska inte vara döver och... Ja, jag kallar det för undanflykter. Ibland, ja. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Eller vad säger du? Ja, det håller jag med. All right, that's enough. Det är ju en liten spelare. Now we do this for real. Zinga över. Jag måste träna på mina move. Jag är skitgård, kolla. Light that. Svartkänsla. Det är runt hörnet, du vet sen. Ja, precis. Gör en liten breakdown. Det är bara för dags. Men har du fått in en sån sniper, vad heter så här? Du vet när du hoppar upp i luften och snurrar runt och gör en headshot. Nej. Du menar en brick? Är det 180? Ja, ett brick. Jag fattar inte hur folk kan göra det alltså. Det går. Man ska ju bara träna på det. Ofta. Hej, Emily. Tack för liken, läggen. Far Cry 6, läggen. Okej, okej. Vinkan. Just go up, just go up. Oh my god. Vad är rakt röd? Okej, han viker. Mark the target! Ah, så trillar jag ner. Jag vill ha på bil. Far Cry 6? Ja, jag har aldrig spelat det. Inte jag heller. Det är 6. Jag tror aldrig jag har sett någon så. Ja, folk kom. Ja, jag kommer. Tjena. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Va? Han måste vara. Enemy UAV overhead. Han måste vara. Här är han. Han är break. Också. Men hallå, Lulu, tjena gubbe! Läge? Han dör. We got a proper fight here. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Give them some Ahmed. Choice words or smash their mugs for the world. Ahmed, he goes. Yalla, Ahmed. Yalla, Ahmed. Yalla, Ahmed. Yalla, Ahmed. Gela! Det är två stycken bredvid oss. Det är huset. Ja. Pay attention, you'll be out there soon. Get yourself sorted, you're up next. Tack för liken. Your team can still buy you back if they have the cash. Några platser. Vi kan power dubbel besök. Droppa platsen. Droppa om du har. Nej. Bara ta så här. Plata först. Ja, det är sant. Tog du inte så här? Jo. Okej. Eller jag har mina gula på taket. Nej, Satchel. Den med plates. Men den tog jag. Ja. Never mind. Ni har en buy där. Jag dyker på den sista lådan. Då kan ni vänta där. Yes. Är det mycket folk där vi...
Ja. Jag kommer ner och köpa en bil. Nej, jag följer nu. Fuck. Hoppa! På andra sidan. Ja, han är full. Fuck up. Han var här bort. Han är inne i skolan, övervåning höger. Kan vara, de kan vara två. Jag kommer upp bakom den. Han dör. Han här dog. Vad fan dödade han här? Det var en till här alltså. Jag går på huvudet. On my position. UAV entering the AO. Phantom armor. Enemy UAV overhead. Och till nere vid konstruktorn, du ser dem. Bara hit. Var på taket eller? Han är ute. De har plats på oss. Längre bort. De kommer från dealership där vi kommer från. Ja, de köpte ut. Hoppa ner, hoppa ner på mig. Jag har pengar för mig. Hoppa i bilen, kom. Ta. Kim. Kom där. Vi har inte tid att vänta. Fuck. Kom, in. Har ni gasmask? Kör snabbt. Jag kommer bakom oss i bilen. De jagar oss. Det här är bra, det här är bra. Vi kan byta sätet på det. Ja. Nej, fan, ska till och med hitta någonstans. Okay. Ja, det ligger här. Här ligger det. Flash. Who needs that tactical grenade? Ja, vi höll det igen. Jag tror det är en XM4 här. Ja, gör det. Men du har kört, den är bra. Ja, det är bra. Ja,
Jag brukar inte kunna fram. Jävla, kolla vad vi måste springa sen. Det här var bra att vi gjorde. Ja, fy fan. Springa till hundarnas hundar. Peter, kör nu. Tack för det. Move to the next area and secure the perimeter. Hey guys, satchel on. Armor tech. Jag tillägger att ni gör en OTS-bild som är så snabbt att jag springer från topp. Är det så? Ja. Ajajaj. Jag tror jag måste hitta den bilden. Okej, springer från topp. Vi springer. Ja. Alltså jag har det med Tiger Team som är sjukt snabb, men han tappar ADS, det är det. Det är en speciell... Stora bro. Bil här. Vi har bron innan. Contract complete. Recon intel secured. Ah, ja. Vi drar mot Falken. Kom. Yes. Array, salt mine. Lastbil, korp, array. Ja, ja. Det är high ground, där uppe som gäller då. Relocate, ja. Cancel that. Det är tidigt, whatever. Då får vi. Jag har inte slushen på mig, jag får hålla. Jag har fått fälten eller sånt här. Dra vidare. Och det kommer en bil, va? Den här bilen är... Den stannar här. Ja, okej. Jag vill komma. Skoja. Är det folk på det eller? Ja, ja det är det. Det är bara ett lag. Det är fullt lag här. Det är fullt lag. Skoja, man. Fucking down, go, go. Ligger din där, ligger din där. Det är bort. Han är här. Jag såg ett tag. Han. Jag tror han har tagit lite... Det är ett nytt lag. Bara gå och köp in. Gå och köp in. Här nere. Ta bilen. Jag tänkte du då i huset, va? Folk här inne. Jag hör bara en. Va? Hörbord. Stannad. Yes,
Okej, okej, inside the safe zone. Fastnar mot oss. Oh, kommer bil. Bil stannar där framför oss. And break. Down up. Löf. Han är där bakom. Amen. Du skojar, vad de fucking kappar! Åh, du! Don't finish me, okay? De är på balkongen här. Var röda eller? Här borta. Moving here. Där borta, okej. Jag hade pengar på min kropp som jag ska gå ner till. Och kolla här. Mark the target. Går du på skatt? Ja. Contract updated. New objective identified. Enemy team is tracking your position. Jag kommer, om du vill köpa. Ah ja, sorry. Skjut, sniper, sniper, nere vid huset, nere vid huset. Ja, just det. Han är down, där borta. Ah, jag är down. Jag är safe här bak, jag är safe här bak. You're good. Det är två snipers. Okej, det är de tre. Vi har tre. Du kan försöka resa, så... Jag har det. Vi har de här grabbarna, de är skitvåliga. Det är de som har bank på det. Ja. Fuck. Han är ju rakt på. Ryggen, ryggen. Bakifrån, bakifrån. Jag går för att sista skallen. Vi behöver ta oss härifrån alltså, vi är sandwichar där. Ja. Vi satsar på det huset. Moving. Ja, jag kickar in här. Vehicle here. Vi är safe här ju. Håll på skott. Downad. Jävla kapp. Bakom lastbilen. Två downade. Han är ute. Var är han? Framför mig. Han stannar. Är på putten eller vad fan är det? Han är framför mig. Men det är någon mer där uppe. Han är här någonstans. Nej, jag dör. Han skjuter mig nu. Vad gör jag? Han rättar sin kompis här bak. Åh, vad fint! Vakter! You got knifed the f*** out of here! Mördar vi! Bara håll dig lugn för att vänta på dig, eller? Ja. Liga bra. Nej, eller jag var där. Ja, det blev för jobb, vet du. Fan är Glimmers.
tag an enemy vehicle. Tag an enemy vehicle. Disregard last. Men nej, slår han nu. Nej då. Sitter det någon här alltså? Alla då. Tjej Rickard får se då. Det var drygt. Ja. Kunde lika gärna brutit benen. Glimmers. What? Vad var det där? Jag vet inte. Hack. Det lät som typ en kines. Det här måste Lush that shit. Jag ska käka lite lunch nu. Gör så. Bra spelat. Jag pingar sen när jag kommer in. Jag kommer in om en stund. All right. Ha du lagar hela mitt spel också. Jag hoppade ut. Ja, detsamma brorsan. Detsamma. Det var rörande med 14. Ja, jag hamnar i menyn. Jag backar. Fan, det ser jag. Kim. Ja, just det. Var för att han var ledaren eller vadå? Eller? Ja. Jag backade för jag blev leader. Aha.
där lämnar du. Lämnar jag? Mm-hmm. Va? Nu. Är det inte många som är online idag nu? Vad sa du? Är inte många som är online nu? Det är torsdag och lunchtid. Många ja, i och för sig. Så du levlar så här fort upp alltså. Men yes. Du kör ju väldigt mycket också. Jag spelar. Jag gör det också men inte hela tiden typ. Men... Det måste ju bli ändå många matcher när du streamar då. Ja. Du kör. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AR. Oh, the boys have to put me in the Gas is closing on your position. Yeah, just boy. Scavenger contract located. Okay.
identified. Finns det en låda där nere? Vi tar det. Yeah, you did it. Wow, wow, one. Oh ja, jag bara gör dem. Kom in. Wake the wakey kill. Nu kör vi. Ja. Get yourself a proper warm up. We'll be deploying soon. Enemy dropping into the AO. Dude. Vi kör med det bort väldigt mycket. Det är så ovanligt.
Team, your leader, Gas is closing on your position. Bumpen, vad gör du? Ska du spela något eller? Vad sa du, Kim? Vad tyckte du om den nya uppdateringen? Jag är inte nöjd med nya. Men jag var på nyheten. Ja, vad sa ni där? Hör vi? Det är coolt. Vapnen och står där. Requesting recon. UAV entering the AO. Upp då. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Allting förutom ett vapen sånt där. Blade slot up. Här har vi en liten fans of armor. Jag har en armor att komma. Ja, bästa. Släng ut den här. Jag har också en armor att komma. Ska vi gå ner mot bajen? UAV is being called for resupply. Cancel that. Found the helo. Nej, fan, jag trodde det var ett bounty. Fick. Det här är inte bra. Ja, det tog man svart. Det tog man svart. Ja. Take
trapporna. Bättre du kör. Nej, kör du. Vi har måste bort. Okej. Okay. Offline. Requesting recon. UAV entering the AO. Enemy UAV overhead. Okay. Moving here. Oh, I saw that. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. The lander and that. Requesting recon. That. UAV entering the AO. Han springer runt där uppe. Har du gått? UAV is bingo fuel. RTB for resupply. What are you doing? And a break in. Fight to earn redeployment. Almost going off the button. Wait for your turn now. Be ready. Thank you. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Stand by for redeployment. He could bother them. Det är ju tre stycken bredvid dig. Här. Det andra huset. Ja, jag såg det. Tracking your position. Enemy down. I'm for selfie now. Oh, you heard? You're for shaker. I think it's also shaker from the market. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Overhead.
Så kan man ner den och äta. You got it. Kommer till höger. Eller så sprang hon rakt fram. Han var alltid höger om dig. My kids are... Recon's online. Jag är inte ens TTV eller något. Jag har snackat skit. Jag har ingen kanal. Bara vara där. Vilken jävla kille va? Right. Winterfoot. Oh, Malico. Malico. Salve va Greg. Oh, vi vill fan heja på dem i spekterna. All right. Let's go. Cirka nu. Rätt kockar. Nej Malik, han vill upp i tonen. Du har bounty på dig. Kontakt, kontakt! Wow, vad var det för rätt besvara? Marking waypoint. Truth in contact. Han truffar bra den här killen, eller? Oh my doom. Oh happy days. Fucking hell. Winterfoot, det var inte mycket TTV och bilar.
Ska vi se, jag ska hämnas nu. This is it. They're with the foot. Going for the revenge. Look at him. Hey, fuck you. Jag tror han hade wall hack, den killen. Konstigt, man kollar igenom väggen. Det där var ju skitsnack. Då spelar ingen normal med det. Bueno, malicos. Fick den rakt i nillet. UG girl. Bartolomeo. Make for target location. No. Bad luck. Bad luck. Varför har jag inget passbok? Okay, one more, one more. Bye. One more. He's there left side, dude. No, taking shots. Taking shots. Come on, dude. Yeah. Waypoint marked. Move. Me and Zandor. Oh, people on them, people on top of them. No. What do we get off, please? Ten left, keep the pressure on.
This dude's gonna win. De här två kommer vi. Zen då. Spänn då, Mr. Zen då. Vad ska jag ta med? Our team's in the safe zone. Waypoint marked. Move. Head for target location. Yeah, boy. Moving. Come on, dude. Okay, man. That hurt, mate. Down at the loader, so. We have people right side, left side. Yes, yes, yes. Can we go behind the garage? Just look. Over there, yeah. MA is really bad. Five remain. Stay sharp. People, yeah, just there, up in the house, and this guy. GG, gänget på honom. Thanks for watching, y'all. See you later, alligator. After a while, talk to that.